Och det viktigaste vi kan göra för varje individ i vår förening, det är ju att alla individer ska kunna idrotta på sin nivå utifrån sina förutsättningar. Och inom en grupp finns det så många olika nivåer, utveckling och talang. Så det viktigaste för oss är att varje tränare kan anpassa sina övningar så att det passar varje individ. Det roligaste med att träna tycker jag är att utveckla sig, att få bli bättre och se utvecklingen. När det kommer nya barn till vår klubb, då brukar vi förstås starta nya grupper när det behövs. Men en av de viktiga sakerna vi gör, det är att vi inkluderar nya barn i befintliga grupper. Och då tycker vi att det är viktigt med mentorskap och så kallade minicoacher, där de aktiva hjälper de nya aktiva när de är på sin första träning. Visar specifikt och tar hand om dem så de känner sig som en del av gemenskapen. Det bästa med föreningen är att vår gemenskap och hur mycket hjälp och stötta varandra. Alla ska känna sig välkomna till träningen och ett tips är att säga hej till alla och att ge varje individ någon form av feedback och återkoppling på varje träning. Det roligaste med att träna är nog när det går bra och jag får lära mig nya saker. Jag tror att så många har stannat kvar i vår förening, även upp i äldre åldrar, för att de känner just den här gemenskapen. De känner sig sedda och de har roligt i sitt idrottande. Även om det är seriöst och även om de satsar eller om de tränar för att må bra, så ska det finnas och de ska få känna sig välkomna på den nivå de är på.